Hej och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag tänkte bara visa lite vädret här, hur vädret är idag. Det där kvällsvädret, hur fint det är. Klockan är faktiskt 19.05. Hur är vädret hos er då? Får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. Vi ligger på runt 22 grader nu på kvällen, så det kommer bli rätt varmt. Fortsatt varmt helt enkelt. Men jag hoppas att ni avnjuter vädret med oss. Majsen är uppe, har vi solen då? Rätt skarp faktiskt. Men jag önskar en fortsatt trevlig onsdagskväll. Onsdagen den 24 augusti 2022. Så ses vi i nästa video. Hej då!